Välkommen till denna julkalender. Ni är här för att se moi. Eller kanske. Kanske, man vet inte. Jag har en julkalender här, vi ska öppna tillsammans. Så har inte råd med en egen, så har du råd nu. Sådär, glisande ju. Första advent. Det firar ni väl, eller? Det kanske ni inte gjorde, vem vet jag. Eller vad vet jag, men... Men jag firade i alla fall, det var tre... Eller fira, vi tände ju f***ing ljus. Så ja, varför ska man alltid vara så jävla svår att komma in? Åh, det luktar fortfarande så... Det luktar som god choklad redan. Det kan ni få, här. Vad har vi ätit? Där! Här ser ni. Nej, det gör ni inte. Här fick vi då en sån här liten chokladisbitis, så vi kan. Nej. Jo. Sån liten chokladisbitis, så ja. Det har man längtat efter hela året. Det är väl det enda som är positivt i... Ja, i... I det. Där. Men idag är det den 1 december. 24 dagar kvar till jul. Det är ju... Ja, det är good times så att säga. Good times. Och detta blir ju de här korta, lite mer... Lite mer... Ja, men det är chill videos. Man sitter här. Diskuterar julen. Öppnar en chokladbit varje morgon. Jag kommer såklart vlogga som vanligt, 2 gånger i veckan kanske, som jag brukar. Det kommer fortfarande en adventskalender, så då blir det bara mer av moi. Det här är min julkalender. Vi kommer ses igen imorgon.